rejäl rensning. Chipsa. Lanto. Portin mot Avdic. Av Omarjavo. Moshi. Vuxit ytterligare sen förra säsongen i sitt spel. Alexander Gerd. Jonas Lanto. Hittar en fin yta för Haruna Moshi. Tillsägelse, kanske en varning på Larsson som Nordmark. Skottet täckte undan av Marcus Hansson. Hansson som spelat bra i matchen. Ett uppgifter hade han problem i genrepet mot GIF Sundsvall. Svensson får bollen för långt ifrån sig. Moshi. Portin. Fram mot Lanto. Jävla. Men det ska inte vara några som helst problem utan konstgräset. Chipsa. Berg. Berg nu rad läge för Gävle, men Jonathan Berg får inget bra inlägg. Santore. Undan Daniel Andersson. Chabani.